Är du säker? Vi har ju inte kollat DNA. Men mamma, du behöver inte klä upp dig för det här. Hur har det varit att ha en dotter med psykisk ohälsa? Ja, nej men alltså, i början var det ju jättejobbigt, för att då trodde man ju att det här skulle gå över. Men istället så tog det sig i olika former, och jag visste inte riktigt hur jag skulle hantera det hela, och jag fick ingen hjälp utifrån. Men vad tänkte du då? Vad tänkte du att det var för fel på mig då? Jag tänkte i början att det bara var psykisk ohälsa som ungdomar kan få. Omvälvande då, såklart. Och en reaktion som jag har funderat på lite grann så i efterhand, det är ju att man går till mig då, att jag tänkte, ja, men det här löser vi, det här fixar vi, och så pluggar man och så läser man på och så hittar man vägar fram, och sen efter ett halvår så är det klart och så blev det bra. Mm. Men det lärde jag mig under resans gång att så fungerar inte psykisk sjukdom. Nej men mamma, du har ju varit den som har liksom fått bära mig när jag har mått som sämst. Du, hur har du påverkats av det? Jag har ju också känt mig nere och otillräcklig inför syskonen. Har ni varit rädd för mig någon gång? Absolut. Har ni skämts över mig någon gång? Ja. Utveckla. Nej, men någon gång när du stod ute och skrek. Du har stått och skrikit inne, så att kanske jag var rädd att folk ska höra utanför. Du har suttit och slagit in i en bil. Ja. Har du tyckt att det har varit svårt att skilja mellan liksom min personlighet och symptom på liksom psykisk sjukdom? Nej, aldrig. Jag har alltid vetat när jag har varit sjukligt på något vis. Eller jag har lärt mig det under åren. Tycker ni att ni har fått tillräckligt mycket stöd? Nej. Men vad hade ni önskat för stöd då? En grupp av föräldrar som man har kunnat träffas och prata. Ja, någon form av samhörighet med andra i samma situation. Speciellt liksom i början så var det ju ofta att jag kände att jag förlorade hoppet. Har du någon gång känt så? Nej, däremot har jag ju tänkt, men alltså hur lång tid ska det ta innan du får rätt hjälp? Alltså aldrig att jag har tänkt att hoppet har varit ute, nej, nej, nej. Jag tror att ni har en bättre relation nu, tack vare mig. Yes. Mamma och jag, ja. Ja, visst har ni det? Mm. Jag tror det. Får man pussa sig till det? De värsta tillstånden har ju varit när du har varit djupt nere i någon depressiv svacka. Eller när du har varit i uppvarvat tillstånd som kan yttra sig i irritabilitet eller i väldigt forcering. Och du kan även ha varit aggressiv på ett sätt som du ju verkligen inte är i normala fall. Men hur har det känts för dig när jag har sagt att jag har självmordstankar? I början var jag väldigt rädd. Men sen har jag ju lärt mig att det är ju viktigt att prata om de här sakerna. Jag menar, det kan ju vara också så att man mår så dåligt så att man känner att man orkar inte finnas och vara med. Men därifrån att planera saker har jag ju förstått det är en annan sak. Men ändå känns jag inte orolig för det idag. Ett dugg. Hej då!